kvällens avsnitt av Reportrarna är vi återigen på jakt efter riksdagsmännen. Vad gör de folkvalda? De som beslutar över din och min vardag. Vi började hos Margot Wallström. Vad gör hon en vanlig tisdag förmiddag? Ja, som ni själva kan se är inte Margot Wallström på sin plats i riksdagen när det fattas viktiga beslut. Ingen vet vad hon är. Kanske hon försovit sig. Kanske hon rest till Mallorca. Kanske... Ja. Margot Wallström, var är hon idag? Ingen aning, det här är en städskrubb. Du får titta på plan 3. Nu har det plötsligt blivit ett städförråd här. Varför har ingen berättat det för reportrarna? Vad händer här näst? Ska slottet byggas om till ett köpcentrum kanske? Missa inte reporternas granskning av demokratin, av våra folkvalda, de som beslutar om din och min vardag.